Tja, som hans fiffel här och välkommen till skådbilder. Jag vet att det är en av mina senaste videos också var skådbilder, men jag vet inte riktigt vad jag ska göra för video, så att jag tycker ni får ta kommentera vad jag ska göra för video. Så jag ska i alla fall börja med en Road to Glory, men jag tänker inte avslöja vilken spelare. Jag kan bara säga att det är en riktigt bra spelare som jag inte har råd med än, men när jag väl får råd med han så kommer jag köra en Road to Glory. Men sen innan dess, vad ska jag göra? Skådbilder kan jag inte pack openings, för jag kan ju inte slösa massa pengar på det hela tiden, men någon kanske. Sen typ player reviews eller någonting, men jag vet inte, så skriv i kommentarerna vad ni tycker jag ska göra för videos nu innan min riktiga serie drar igång, eller vad man ska säga. Men i alla fall, innan vi börjar med skådbilden vill jag visa att jag har fått Manuel Neuer i pack. För att den är sjukt, det är en 90 rated spelare i pack. Ni som följer mig på Instagram har säkert redan sett, men ja, det var så jävla sjukt, jag bara skrek. Ja, jag ville bara visa upp den innan vi drar igång med skåden. Men i alla fall, nu kör vi. I mål har vi Worm, Michel Worm. Hollands typ tredje, andra målvakt, jag vet inte riktigt. Men billig och rätt okej i mål. Sen har vi Veltman och Oshia. Två rätt okej stabila mittbackar. Och jag glömde nämna att det är ett billigt bra lag som man kan börja med om man inte har så mycket pengar på FIFA. Som vänsterback, Andreas Guardado, eller Guardado tror jag han heter. Han har varit vänster mitt har jag för mig. Jag vet inte riktigt, jag tror han har inte varit vänsterback, men han har ju gått ner på vänsterbacken nu av FIFA 15. Och ganska snabb är han, så jag hoppas väl att han är bra. Sen här högerbacken har vi Rafael. Riktigt bra, stabil högerback från United. Som mittfältare har vi Rodwell och Inform Maher. Maier, eller vad man säger. Som ni ser fick han för riktigt billigt pris. Och han är riktigt bra den här killen. Men som sagt, om det ska vara ett billigt bra lag får ni väl köpa hans vanliga. Alltså inte Informen, utan ni får ta och köpa hans vanliga guldkort. Och sen har vi Rodwell. Han har väl egentligen bara för att få kemi med min höger, eller min mittback där. Som Cam, eller Com, har vi Nolan. Riktigt bra, inte så snabb, men han skjuter faktiskt riktigt bra, han har bra fysik. Ja, vi kör med anfallaren nu, det är Zarate. Kolla stöd, 33 matcher tror jag, och 33 matcher, 46 mål och 16 assist. Ja, ett rött och två gula kort där, men ändå, alltså han är så jävla bra, Zarate, han är nog en av de bästa. Han är cheap Messi, det var i alla fall på FIFA, eller billig Messi då, på FIFA 35, jag snackar om FIFA 14. Han är billig Messi. Men i alla fall, här har ni mina yttrar. Moses och Depay. Om ni har ni inte råd med Depay, och om ni vill ha alla lager kan ni köpa någon annan billig ytter i den holländska ligan. Och sen som sagt, hans inte Inform utan vanliga guldkort. Men här har ni i alla fall laget. Det går väl för en runt kanske 20k någonting. Om ni inte ska det vanliga, för då går det för kanske typ 10k kanske. Men vi säger 20k, det döper jag i alla fall det här till. Så 20k. Så köp det här laget tycker jag om ni inte har råd. Eller om ni har råd menar jag. Vad fan snackar jag om egentligen? Det var ju ett tag sedan jag gjorde videos nu, så jag vet ju inte riktigt vad jag håller på och säger. Men ja, skitsamma. Nu drar vi nu i vår första match. Ja, då har vi hittat motståndare nu. I vår första och sista match. För jag hade bara tänkt att köra en match. Det glömde jag säga innan. Får se vad han har för lag. Och Fenger FC, och han har ett silverlag med en guldspelare. Ja, ja. Han har ett lag. Såg jag nu, vad fan är det för lag då? SNFC heter hans trupp. Jag tror det är Daniel Agger han har där som mittback som är guldspelare. Sen har han ju ingen, alltså jag har ingen aning om vad det är för lag. Men ja, vi får se hur det går i matchen. Kommer Rodwell? Nej, vem fan är det? Jag vet inte, nu är det i alla fall Zarate. Passa Depay. Kom igen nu Depay, Memphis Depay. Kom igen Depay, jarro. Depay efter 2 minuter. Memphis Depay, 1-0. Åh, det är en brytning nu, ska vara. Oj, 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 Nolan. Åh, varför chippade jag för? Fan, han trollar ju mig som bara den. Nej, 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 nej. Åh, vilken brytning. Denny grabbar.
vilken jävla brytning, men han har fortfarande bollen och det var inte alls bra. Nej, nej. Jävla. Nej, nej. Bra. Nå. Jo, det är lugnt. Och vilken passning. Det där var inte offside. What the... Alltså... Det där var inte offside. Nej, ta bollen. Bra, Cuadrado. Så jävla bra du är. Nu då, Depay. Nu är Depay on fire. Depay är bra mycket snabbare än Daniel Agge. Bra, Depay. Memphis. Memphis. Stolpjävel. Alltså fan. 1-0 till mig. Depay gjorde mål i andra minuten. Sen dess har det typ inte hänt någonting i den här matchen. Han har ju inte haft något läge i alla fall, men Daniel Agger också, som ni ser. Men vi kan ju kolla stats senare. Noll skott och noll skott på mål, så att jag får se till att vinna den här matchen helt enkelt. Det här är som ett kick-off glitch jag har sett, att man bara, ja, alltså det är så OP det här. Det är bara springa igen. Jag fattar inte, det funkar alltid. Kolla Moses. Vad fan var det där för skott? Jag gjorde finess i närmare. Han är högerfotad, tar dem med vänstern, sen skjuter han åt helvete. Ja, men det där är i alla fall ett kick-off glitch. Alltså typ, det är bara springa rätt igenom alla så kommer man oftast förbi. Bra Nole. Frispark! Ja då! Frisparkar på FIFA 15. Riktigt jävla OP. Jag har suttit en frispark från typ 40 meter. Det är mitt rekord och det här är väl runt 40 meter så att... Ja, vad fan, varför tar 32 meter? Depay, jag tar det med Sarate, för han vet i alla fall att han är bra. Eller vi testar med Depay, för jag har inte kört en enda frispark med Depay. Man lägger väl den där någonstans typ, sen bara tar man i. Kom igen Depay. Fy fan vad dålig frispark. Rodwell. Jack Rodwell. Rodwell. Oj, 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 Rodwell, så jävla king. Jag tror det var Rodwell i alla fall. Vilket mål, vilken skill run. Bara dra bort till Daniel Agger. Jag tror att det var Rodwell. Kolla där, bara skottfinten in i banan. Skottfinten och sen typ någon chip. Ja, det var Rodwell. Ja, men i alla fall 2-0. Och så där, ja. Kom igen i Nolan. Skottfinten, den där skottfinten är ju så OP, men så missar han. Och nu stötte jag till micken också. Det där, alltså de där brukar alltid sitta. Finess. Alltså varför ta Worm mina grejer? Jag måste ändra det här. Worm kan inte lägga mina fasta situationer om jag råkar trycka fort, för då är det ju kört. Kom igen, volleyn. Sarate, jag trodde den gick in. Ja, alltså matchen är slut. Jag vinner med 3-1. Och det är också slutet på den här videon, för jag hade bara tänkt att köra en match. Men ni får som sagt ta och skriva eller kommentera vad ni tycker jag ska göra för videos nu innan jag drar igång med min serie. Men så fort jag får råd med den spelaren jag ska köra Road to Glory med, så kör jag, satsar jag mest på den serien. Typ bara försöker lägga upp massa episoder av den serien. Men nu innan, kommentera vad jag ska göra för videos. Prenumerera på min kanal om ni är nya. Gilla videon och dela den. Allt sånt där, så hjälper ni mig otroligt mycket faktiskt. Vi får tacka, jag har fått 1000, vad fan var det klia? Fått 1500 prenumeranter, det är stort tack alltså. Jag vet inte om jag ska göra någon specialvideo, det får ni också kommentera tycker jag. Så ni får kommentera vad jag ska göra för videos innan min Road to Glory börjar. Och sen vad jag ska göra för 1500 special. Men ja, det var allt, så att glöm som sagt inte gilla, kommentera, prenumerera, dela allt sånt där. Så ja, vi hörs i nästa video. Hej då. Hur man uttalar, men i alla fall, jag lämnar link i beskrivningen till hans kanal så får ni ta och prenumerera på han. Men det var väl alltså att, ja, vi hörs i nästa video, jag tänker.